Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Inte ge stöd för att Fredrik Svensson kan överlämnas till rättspsykiatrisk vård. Enligt min uppfattning och tolkning av detta utlåtande så är det ganska entydigt. Det lämnar inte mycket oklarheter efter sig. Det står inte att vägra eller så, utan det talar i en och samma riktning, tycker jag. Genom att det saknar medicinska förutsättningar så saknas också juridiska förutsättningar, som jag ser det, att överlämna Fredrik Svensson till rättspsykiatrisk vård. För att domstolen ska kunna komma till en annan uppfattning, och då i strid mot läkarutlåtandet här, så på det befintliga materialet så ska det väldigt mycket till. Utrymmet för det, som jag ser det, är mycket begränsat. Utan domstolen har, utan att det finns någon annan utredning att tillgå, helt enkelt har att utgå då från innehållet i det här yttrandet, utlåtandet. Så någon annan påföljande fängelse kan inte komma i fråga, som jag ser det. Och i denna del då så har min kollega tidigare pläderat för i första hand ett livstidsstraff för gärningen, för mordgärningen, och i andra hand för ett tidsbestämt straff om 18 år. Och med risk för att jag upprepar mig något här, men med beaktande lite grann av att sannolikt försvaret kommer att argumentera för ett tidsbestämt straff, så vill jag ändå något påminna om de argument som fördes fram vid senaste rättegångstillfället. Och jag väljer då att direkt ta avstamp i rättspraxis, och närmare bestämt i NJA-fallet 2013 sidan 376, som ju är av betydelse i sammanhanget, och där Högsta domstolen slog fast att utgångspunkten för straffet för mord är 14 års fängelse. Detta riktvärde, så att säga, då kan då justeras uppåt eller neråt. Och som jag nyss sa, så är det vår uppfattning på åklagarsidan att det här värdet bör justeras uppåt. Och skälen för det kommer jag strax till. I det här nämnda rättsfallet så säger domstolen det att om det finns synnerligen försvårande omständigheter, så kan det bli fråga om livstidsfängelse. Och att högre straff än nämnda 14 år också kan bli aktuellt, och närmare bestämt 16 år då, om omständigheterna tydligt talar för ett högre straff. Och för det som vi får fram här, 18-årsyrkandet, då ska det till mycket försvårande omständigheter. Så har jag tolkat detta rättsfall i alla fall. Så frågan i målet är helt enkelt, vilka försvårande omständigheter finns då? Och de omständigheter som vi vill på åklagarsidan föra fram är följande, och de är som sagt redan bekanta, tror jag, för hovrätten, men ändå. Först vill vi föra fram här att det här brottet har föregåtts av en omfattande planering. Fredrik Svensson har fått välja lämplig tidpunkt, plats, och inte minst har han fått lägga ner omsorg på att fundera på hur han på ett då bra sätt skulle kunna undanskaffa den här kroppen. Det har krävt ett mycket stort mått av planering, och han har på detta sätt visat upp en stor kyla och en stor förslagenhet, och det bör betraktas som en försvårande omständighet. Undanskaffandet av kroppen, som hovrätten har varit inne på, eller som förhandlingen har kretsat mycket kring, vet jag, har ju orsakat ett synnerligen stort lidande för de anhöriga, som alltså fram till denna dag för anträffandet av kroppen har levt i ovisshet trots allt om vad som hänt. Man har inte kunnat på något sätt egentligen gå vidare förrän man har anträffat kvarlevorna, ska säga, av kroppen. Så illa var det faktiskt. Detta ska också vägas in. För en strängare bedömning, och i anslutning till just detta med anträffandet av kroppsdelarna, så bör det ju vägas in i en strängare bedömning då, att det också är fråga om brott mot griftefriden. Som en fjärde försvårande omständighet så för vi fram här att det är brott mot en närstående, väljer vi att kalla det. Fredrik Svensson och Marina hade vid tillfället ingen relation på det sättet, men det vet vi ju att de hade haft tidigare. Marina har frikostigt låtit Fredrik bo kvar i bostaden,
Och jag påstår också att primecrime.se har månadmans försörjning. Han har på ett mycket kraftigt sätt missbrukat detta förtroende. Och just detta att det är fråga om ett brott mot närstående på det här sättet tycker jag ska vägas in också. Som en femte omständighet bör det naturligtvis vägas in att Marina har legat helt försvarslös, skyddslös. Hon skjuts i sömnen och hon har till följd av detta inte haft någon som helst möjlighet att behålla sitt liv. En sista försvarande omständighet, den sjätte i ordningen då, är ju att brottet har skett i, förutom hennes egen säng, också i hennes egen bostad. Ett ställe där hon, lika väl som alla andra, har all anledning att utgå från att känna sig trygg och säker. De här omständigheterna bör sedan vägas ihop. Jag kommer strax tillbaka till det. Frågan är då om det finns förmildrande omständigheter eller omständigheter som talar i någon annan riktning, det vill säga i riktning mot ett sänkande straff då från den här riktvärdet eller utgångspunkten av 14 år. Jag är helt enig med min kollega där. Jag vet att han vid hovrätten förde fram att han kunde inte se några sådana omständigheter. Det kan inte heller jag göra. Däremot finns det, som vi har noterat, möjligen avsaknad av vissa typiskt sett försvårande omständigheter. Och de som vi får fram här, det är ju att Marina inte har orsakats någon dödsångest då till följd av det här angreppet för henne i hennes sömn. Och vi kan inte, som i det här nämnda NJA-fallet, dra paralleller till att det skett, att brottet har skett inför, i det fallet, barn eller liknande. Sådana omständigheter finns inte. Och jag vill också i detta sammanhang, utan att gå in för mycket detaljer då på vad som har framkommit av det, av den inför lyckta dörrar genomgångna utredningen, peka på det faktum att det finns inget utlåtandet, jag tänker på det som skrivs på sidan 7 i utlåtandet, om jag uttrycker mig så allmänt då, som talar för att det som då sägs på denna nämnda sida har medfört en nedsatt förmåga för Fredrik Svensson att kontrollera sitt handlande, vilket i sin tur skulle kunna medfört att man gav brottet ett lägre straffvärde. Och jag tror inte att det har ens åberopats eller invänts liknande i hovrättsförhandlingen tidigare. Och det återstår väl att se om det möjligen kommer en invändning om det nu. Men oavsett det är det i alla fall min mening och uppfattning att det finns inget som helst stöd för den slutsatsen i den befintliga utredningen. Ja, det är egentligen detta jag vill ha fört fram. Vid en sammantagen bedömning menar jag att det finns så många kvalificerande och kvalificerade omständigheter att de möjligen inte var och en för sig, men tillsammans tagna är av sådana så synnerligen försvårande att utgångspunkten här bör bli ett livstidsstraff för Fredrik Svensson. Under alla förhållanden så är det min bedömning att omständigheterna som jag har nämnt här tillsammans tagna innebär så mycket försvårande omständigheter att straffet bör bestämmas till 18 år som är vårt andrahandsyrkande. Jag har inte tänkt att säga så mycket mer om det inte är någonting som hovrätten har belyst. Jag yrkar naturligtvis att Fredrik Svensson ska kvarbli häktad. Tack. Tack. Målsägande biträdet, varsågod. Tack. Ja, jag vill göra det tillägget till åklagarens plädering om det telefonsamtal som Marina hade med en gammal klasskamrat under våren 2007, och där hon berättade för honom att Fredrik Svensson har sagt till henne att han vet var han ska gömma henne när eller om han dödar henne. Och det talar ju ytterligare för att det här är mycket noggrant planerat. Min uppfattning är att här finns ju många försvårande omständigheter. Det är inte en eller två. Och detta sammantaget bör kunna leda till att han döps till livstidsfängelse. Och därmed överlämnar jag målet. Tack. Försvararen, varsågod. Oh, tack. Jag ska väl stoppa åklagarens farhågor direkt här. De blir obesvarade. Jag har gjort en ganska liknande analys som åklagaren, men har en lite annan bedömning utifrån det jag har tittat på. Läget är precis som åklagaren säger, att hovrätten har kommit fram till en bedömning i skuldfrågan. Jag har genomförts en RFUA och vi är i en situation där vi bara ska prata om en fängelsepåföljd. Så jag kommer då bara
kommentera straffmätningen som sådan. Och primecrime.se. Precis då sist så tror jag lite han tangerade rättspolitik och ett lagförslag som finns här från men håller vi oss till gällande rätt så är det ju så att vi har en ganska ny lagstiftning när det gäller straffskalan för mord. Det är från 1 juli 2009 som den skärptes. Och det var under en period lite svårt att komma fram till vad är normalstraffet för mord. Sen är det rättsfallet som åklagare Sannaholm hänvisar till i NJA 2013 sidan 376 som den här osäkerheten tas bort av Högsta domstolen. Och numera är det så att utgångspunkten för straff är åklagare Sannaholm var också inne på att det finns ett vidare resonemang i det här avgörandet. Och Högsta domstolen redogör ganska tydligt, tycker jag, för vad som krävs för ett lägre respektive högre straff än 14 år. Och jag vill återupprepa lite det som åklagare Sannaholm sa här, att för fängelse 16 år, då krävs det att de sammantagna omständigheterna i målet tydligt talar för ett högre straff än 14 år. Det är alltså tydligt talar för som ska uppfyllas. Och är det då fängelse 18 år så krävs det att de sammantagna omständigheterna i målet är mycket försvårande. Och livstidsstraffet, det ska bara tillämpas i undantagsfall. När 18 år är inte tillräckligt och det finns exempel på det. Det är alltså när det är fråga om flera mord eller det är omständigheter som uppfyller synnerligen försvårande. Det är någonting som är mycket utöver det vanliga. Och vi pratar här försvårande omständigheter. Det är inte det att ett rättsfall eller ett mål har blivit mycket omskrivet på grund av andra kriterier som missar hos utredningen eller någonting sånt. Det är försvårande omständigheter vid brott och ingenting annat. Jag vill inte på något sätt kvälja hovrättens bedömning i skuldfrågan, men jag vill ändå hänvisa lite till min tidigare plädering. Och det är att lyfta fram att det finns ändå en viss begränsning i den bevisningen som rör själva händelsen, den brottsliga gärningen, det jag kallade hur eller vad man då kan anses vara utrett om själva gärningen. Vi vet inte riktigt mycket vad som händer, det finns vissa begränsningar där. Och det påverkar ju också vilka omständigheter man kan föra fram i målet. Men de omständigheter som är tydliga och klara och som också talar i skärpande riktning, det är mycket riktigt några av dem som åklagare Sannaholm var inne på. Det är att det har funnits en relation mellan parterna och att det sker i det gemensamma hem. Sen är det också så att kroppen göms undan här. Men det finns någonting som också talar i motsatt riktning. Och det är också det som åklagare Sannaholm var inne på. Att den bild man får av detta och de omständigheter som finns, det talar för ett händelseförlopp som är väldigt, väldigt snabbt. Det går hastigt. Och det är inte en helt obetydlig omständighet för straffmätning. Och ser man då, de här omständigheterna tar lite ut varandra. Och då menar försvaret på att det inte är alldeles tydligt här att fängelsestraffet ska vara högre än normalstraffet. Med detta vill jag komma fram till att straffmätningen, den bör hamna i en diskussion då mellan 14 och 16 år. Och ingenting annat. Och det är som sagt, det är svårt. Vi har flera rättsfall, det är svårt att jämföra. Men det finns faktiskt ett pågående mål i hovrätten nu som gäller ett mord i Trollhättan. Och det finns en del liknande omständigheter i det målet. Det gäller också två parter som har haft en relation och att den döde gömde sig efter men hittades betydligt snabbare. Det som skiljer är ju att det våldet som utövades i det målet är mer utdraget. Det handlar om slag, misshandel. I det målet så fanns också två barn målsägaren, varav det ena fanns i hemmet där det här skedde och det var ett spädbarn som hittade sig väldigt dåligt skick. Tingsrätten kom fram till 16 år. Det överklagades av åklagaren, men där har man i överklagandet begärt 18 år och det är från samma åklagarkammare. Det är lite märkligt, jag tycker det är betydligt värre omständighet. Jag drar tillbaka och menar på att den bedömning och den diskussion gäller straffmätning här är 14 till 16 år. Och försvaret menar då på att då bör man hamna på 14 år med beaktande av principen i en dubio pro reo.
Vad det gäller häktningsfrågan så primecrime.se. Med detta är jag beredd att överlämna mot. Tack. Någon replik? Nej, tack. Nej. Då får jag be om kompletterande kostnadsräkning.